Ja, som ni såg så har det blivit lite lugnare och vi har ju en anledning till att det har blivit lite lugnare kring oss som jobbar här. Händer. Hej Hedlund, inga rasister på våra gator. Bra, nu fick jag det på band, tack! Fan vad du luktar skit! Vad du känns till mig? Din gullare, din gullare! Han luktar skit allihopa! Du luktar skit! Vad du känner! Zionisten luktar bajs! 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 Vad du sa, mannen! Vad du ha, mannen! Härifrån då om du tycker att det luktar illa? Du luktar illa, mannen. Gå ducha! Gå ducha, mannen! Gå ducha! Zionister på våra gator! Inga nazister på våra gator! Jag betalar skatt för att du ska få gratis vatten. Du duschar inte ändå. Fan vad äckligt. Han är en hund, vad tror du? Au, au! Jävla hund. Säg au, au. Käll. Hej, au, au. Hov. La ducha, man. La ducha. La ducha, man. En delta polisen, en delta polis, två ambulanser, tre halvstycken. Leda Palestina, leda Palestina, och rösta sionismen. Leda Palestina, och rösta sionismen.
Fan ah, vad du luktar! Usch! Fuck dig! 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 Horunge. Varför säger du horunge? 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 Varför